Hej! Då blir det dags för cirkeln. Först ska vi lite repetera cirkelns olika delar. Radien betecknas med litet r och det är ju avståndet från medelpunkten ut till periferin. Diametern är avståndet från periferi över till andra sidan, men då måste man gå igenom medelpunkten. Så radien, två stycken radier, är lika mycket som diametern. Och diametern betecknas med litet d. Omkretsen när det gäller cirklar så betecknas med litet p, kommer från periferi alltså, och det hela vägen runt. Och formen till omkretsen så gick vi igenom på timmen. Omkretsen är diametern gånger pi. Då ska vi ta tre stycken exempel. Det första exemplet, beräkna omkretsen för en cirkel som har radien 3,6 cm. Formen lyder diametern gånger pi, så räkna ut först vad är diametern. Det är jätteviktigt nu att du hela tiden betecknar vad är det du räknar ut. 3,6 cm gånger 2, så radien är 7,2 cm. Och omkretsen är 7,2 cm gånger pi. Och det blir 7,2 gånger pi. 22,619, så det är tre decimaler, tre punkter för att det fortsätter och sen avrundar du. Kolla hur många gällande siffror du ska ha. Två gällande siffror i uppgiften, då har du två gällande siffror i svaret. Det vill säga 23 cm. Det var första exemplet. Det andra exemplet, en liten omvänd uppgift. Där vet du att omkretsen är 63 meter. Vilken diameter har trädet? Alltså det är diametern som frågas efter. Du vet omkretsen och du vet pi. Det vill säga diametern är omkretsen dividerat med pi. Så diametern får du genom att du tar 63 meter och dividerar med pi. Ska vi se. 63 dividerat med pi så får du 20,053 och så vidare meter. Två gällande siffror i uppgiften är två i svaret. Så det här är ungefär 20 meter. Det här trädet, högst antagligen ett redwoodträd, väldigt stort, så har en diameter på 20 meter. Så sista uppgiften. Botten i en tunna är en cirkel, är cirkelformad och har diametern 51 cm. Hur många hela varv rullar tunnan på 60 meter? Nå, på ett varv så rullar ju tunnan lika långt som dens omkrets. Så hur många omkretsar ryms det alltså in i den här 60 metern? Nu har vi två olika enheter här, så det lönar sig egentligen att börja med att ändra om så att det är samma enhet på båda. Så diametern som är 51 cm, det är samma sak som 0,51 meter. Omkretsen, det är ju diametern gånger pi. Men eftersom inte det här som frågas efter så är det onödigt att du skriver ut vad det blir, för du ska inte avrunda mitt i uppgiften. Utan det som frågas efter är hur många varv, hur många gånger går omkretsen i den sträcka den ska rulla. Varv kan vi beteckna med hur många varv, hur många hela varv. Den ska rulla 60 meter och hur många sådana varv hinner denna omkretsen är 0,51 gånger pi. Det gäller att slå in det rätt på din räknemaskin. 60 dividerat, och för att den säkert ska räkna det där i rätt ordning kan man sätta parentes runt. 0,51 meter gånger pi. Och parentesen slut, lika med. Så den kommer att rulla 37,448 och så vidare. Enheterna tar ut varandra så det här är ju antal varv. Och frågan var hur många hela varv. Så 37 hela varv kommer den att rulla. Så där. Lycka till med att räkna omkretsar. Var noga med att beteckna vad du räknar och håll koll på dina enheter.